kamera. Rullar. Rullar, tackar. Åh, oh, hej. Du såg dig inte. Nej, inte jag heller. Välkomna till Boss Show. Idag i Boss Show ska vi spela bas. Sluta då. Jag vill inte. Nej, vad sa vi? Den där sista. Stå alltid där, exakt där. Snälla. Du, där hade du, där hade du. Gå tillbaka. Där, där. Du måste alltid stå där numera. Jag vill nog inte bli rockstjärna ändå. Vad blir det nu då? Bra. Det var det bra. Yes. Urin. Vi kan väl ta ett glas och prata om saker. Ett vinnande koncept. Ja, men det tror jag igen. Fel. Bulle är det som är en kringla. Ja. Kringla, det, ja. Klarar inte riktigt. Lite billig alltså. Fan, det luktar otroligt mycket död här inne. Konstigt. Kör. Ställ dig någon exakt för 1,86 plus 3 cm sula. Men vad fan ska vi ha två mickar så i det? Hur i helvete går det till? Vilken ska jag sjunga i? De använder det för sänkt anger. Ja. Oj då. Fan, har alla i Farah blivit entagningsmästare eller någonting sånt där? Vad fan är det? Va? Det var ju skitbra tagning. Ska det vara sådär? Nej, det ska inte vara sådär. Hörde det YouTube? Det ska inte vara sådär! Tyckte jag i vägen? Nej, inte mer än vanligt. Får jag förbi här? Ja, jag ska förbi och fram! Här är en mick. Lyssna igenom.
gratis dess ja. Det gick gratis, det gick dåligt. Det skulle jag kunna komma in på. Ska jag snusa för det? Ja. Så där är det. Den sprack. Den sprack. Som flickan sa. That's what she said. Du förlänger i tre olika grejer. Att det har varit hela takten utav.